Tagning. Direkt och skratt. Precis. Du ska skita något. Hot med halmen. Ja, det är ja. Blends in. Åh, oh. Oh, nämen. Åh, oh, titta, det här var snabbt. Titta. Ding dong, ding them bells are playing loud and clear. Dong, ding dong, they're saying it's that time of year. For dreams of snow and stolen kisses need the mistletoe. For kids from 1 to 96 with eyes and hearts aglow. Ding dong, bells they chime, for now it's Christmas time. Yuletide carol choirs, angels in the snow. Chestnuts, open fires, lights from long herald, all ye faithful. Kaffebulle är också viktigt efter ett sånt här arbete. Om vi bara äta nu det. Ja, det är vi. Nu kyss. Skål! Första advent! Ja. Ja, skål. Ja. Bra. Nej, varför gjorde man en sån knäckig? Du får huka med så här. Gal kaffe. Rabbi. Grattis till julbocken. Som kommer upp för 10:e året i rad. Får se. Ja, det är, ja, det är lussebulle. Ja, precis. Ja. Ja, jättegod. Backar ni bollar? Kaffet har vi gjort själva. Eller bryggt själva. Ding dong, ding, them bells are ringing clear and bright. Dong, ding, doggone bells, they ring throughout the night. You spouse of kin and child of sibling, come and gather near. Eat and drink, invade my house like every single year. Ding dong, I'm insane, it's Christmas time again. Har vi bild? Ja, det var väl en välsignelse. Vi har fått bild och detta brus över hela vårt juleland är över.